Erkeroth. Får bollen till Telo. Telo skjuter. En gång, två gånger. Och här kommer Transtason som skjuter. Och så bollen i stolpen. Och i mål! Fransson! Ah, vilket kämpamål! Det är ett ruskigt uppoffrande mål. Jag skulle vilja se om duellen mellan Bjärsmyr och Kamara också. Ja, det har ju Norrköping flyt också. Bjärsmyr går in och egentligen vinner duellen och den studsar upp på Traustason. Och sen är det ett enkelt mål för Fransson att stöta in den. Ett väldigt, väldigt uppoffrande närkampsspel från Norrköping. Men gärna sett den tidigare duellen mellan Kamara och Bjärsmyr, för där